Varmt välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på fiskgratäng. Och ska man göra någonting bra, ska man ha fina råvaror. Och det har jag idag. Jag har färsk torsk. Jag har potatis som står och kokar här som vi ska göra ett gott mos på. Så här duchesspotatis som vi ska spritsa. Och så ska vi göra en sås. Jag tänkte göra en currysås här. Jag tycker det är supergott. Det ger lite smak. Det händer någonting till fisken. In i ugnen då som sagt. Och sen ska vi toppa det här med färska räkor, örter och citron. Jag tror det kommer bli kanonbra. Ja, väldigt viktigt nu när vi ska göra fiskgratäng att göra allting i rätt ordning. Göra klart såsen först, göra moset, sen fisken. Så man liksom, när man väl börjar lägga gratänget, allting är klart. Jag kommer smälta i smör med curry, gå in med vetemjöl. Jag kommer ha mjölk och grädde. Jag vill ha ganska tjock och jag kommer överdriva currysmak lite grann. Eftersom fisken är väldigt mild, potatisen är mild, så det händer någonting när vi äter. Så smält smöret först. Jättebra konsistens nu. Ganska tjock. Bra sälta. Potatisen kokar. Den ska vi egentligen bara pressa sen. Blanda upp det med smör, mjölk och grädde och äggulor. Det är det som gör att det blir duchesspotatis. För drar vi upp det här i spritspåse, spritsar ut lite snygga toppar. Sen när vi gratinerar den här sen då så gör äggulorna att potatisen håller ihop helt enkelt. Så att äggulorna får inte missas. Vi har jättefin torsk här. Vi ska bara byxa den, det vill säga ta bort benen härifrån. Och salta och peppra, väldigt viktigt. Sen ska vi montera gratängen. Jag använder en stjärntyll här när jag spritsar. Man gör som man vill. På med såsen. Det är bara att täcka nu med currysås. In i ugnen. 225 grader. Tills fisken är klar egentligen. Svårare så är det inte. Det ska bli lite gratinerat. Få lite färg också självklart. Här har vi en riktigt härlig fiskgratäng på torsk med currysås och duchesspotatis. En riktigt så härlig gratinerad. Ja, ska bara toppa det här med räkor, citron, dill och lite krasse. Och receptet på det här finns på köket.se. Det här är en riktigt odödlig klassiker, så laga det här. Ha det bra, hej då!